Sena säger... Hej! Hej! Okej. Det här ska bli skönt. Men vad hade du tänkt egentligen? Pratar vi ånga eller en vanlig hederlig torrbaste? Alltså ånga, det blir lite för svettigt för min smak. Okej, då har vi den här. Yxi Kaxi 50. Det här, det är mycket mer än en bastu. Det är ett helt koncept. Se själv så inbjuder du. Säger! Det var två säger. Vad i helvete? Vad fan fick? Vad gör du? Jag ska ta livet av mig. Men vad fan? Vad får du huvudet in i ugnen då? För att jag ska gasa ihjäl mig. I en elspis? Vad fan? Hur är det, Finken? Det är skitratten. Jag orkar inte mer. Vadå då? Fattar du hur det känns att vara finne? Nej. Tänk dig att komma från samma land som de jävla Mumintrollen. Ja, men jag tycker att Tove Jansson är bra. Hon var inte bra, Tratten. Hon var bara en elak gammal särring som ville skrämmas. Men då var det så? Ja, det var så. Du vet, när man hade blivit utslängd hemifrån och satt där på Karelen mitt i natten och frös. Och vinden började pina i träden. Då kom man att tänka på alla jävla Muminfigurer. En massa halvnakna fetson som vandrade omkring. Jag fick ju för fan ångest. Mitt i mörka kalla Finland satt en ensam liten pojke och set på sig på grund av en enda sjuksärring och hennes sjuka fantasier. Tove Jansson kan fan mig hoppa upp och klappa sig i Mumindalen. Det kändes läskigt på något sätt. Tanten hade verkligen förstört Finkels uppväxt. Det var ju klart som buljong. Jag hade själv svårt att sova den natten. Tänk om det låg ett Mumintroll under sängen. Jag har aldrig varit så rädd i hela mitt liv. Jävligt onödigt av Finkel att skrämma upp mig på det där viset. Det är ju klart. Finkel verkar rätt skakig han med. Det är inte bra att han har varit så mycket ensam. Han behöver människor runt omkring sig för att funka. Just det! Nu vet jag vad jag ska göra för att få Finkel glad igen! Ett kalas! Tjena, du, för fan! Du, det är så att jag ska på festival! En kräftskiva! För min polare Finken. Jo, det är så, hur ska en polare?
stolar här uppe. Jag heter Tratten. Och jag bor här ovanför dig. Jag förstår, jag är din granne. Jag vill inget illa. Nej, jag vill bara snacka med dig. Jag står för kräldjur, sprit och skit. Vad säger du? Visst, det går nog bra. Nej! Fan, du är ängel då nu. Fy fan, tjena! Jävlar! Satan, så pinsamt det var. Tratten hade ju bjudit in hela huset under natten till kräftskiva och så hade han glömt bort det för han var så jävla glömsk. Jag borde ta dig i örat. Ja, men lägg av, vad fan, Finke. Var lugnare, jag är här nu. Ja. Ja, men Tratten, de är ju svarta. Har du köpt afrikanska kräfter? Nej, vadå? Jag såg kräfter. Och då fick jag det här. Ja, men Tratten, kräften ska vara röda. Perkele. Nej, jag orkar inte. Ja, men jag har en idé. Jag skäms faktiskt lite för att jag varit så sur och svårmodig mot honom. Jag menar, det är ju ändå för min skull vi skulle ha det här partyt. Jag var faktiskt lite nervös. Stolt och glad att så många kunde komma hit. Anledningen att vi är här är för att min polare Finkel. Hej. Hej. Är 4-5 bast i Sweden. Nej, men hugg in och låt det väl smaka. Varsågod! Oj! Ja! Vi är tillsammans! Oj! Skit! Den leder ju! Jag är skitledsen alltså. Varför då? Jag är ledsen, jag sabbade din skiva. Tramseller, det var ju en jättelyckad skiva, Tratten. Jag hade jätteroligt. Såg du inte hur rädda de andra blev? Det var ju skitkul. Jag har inte haft så här roligt sedan 1987. Då Arja Sayoma tappade kjolen. Jo då, varför då? Ja, för att jag knäppte upp den.